två. Kör! Där är de iväg. Ett on go terms, två Elvira C. Palema kör om ledningen. Som tredje häst, tre Athena Promacho. Ett on good terms har greppet för två Elvira C. Palema och Mikael Jandersson verkar ta positionen i rygg på ledarna ett good terms. Som fjärde häst finns nummer fyra Queen Conch. Där bakom sex IS Annabelle. Som sjätte häst på innerspår sju Almon Diam. Fältet avslutas på innerspåret av nummer fem Ricky Tiki Tavi. Ett on good terms leder för Elvira C. Palema och nummer tre Athena Promachef. Som fjärde häst nummer fyra Queen Conch. Första 500 metrarna är 19,6. Femte invändigt för sex i Sanabel. Sjätte invändigt för nummer sju Almon Diam. Fältet avslutas av nummer fem Ricky Tiki Tavi. Då är det nummer fem Ricky Tiki Tavi som går ut i andra spår som sista häst. Samtidigt som ett on good terms kommer upp till 1000 meters passeringen på 1.20,9. Då går även nummer sex IS Annabelle ut i andra spår och får framför sig nummer fyra Queen Conch. Fjärde invändigt då för sju Almon Diam. Ett on good terms har nu 1400 meter kvar till mål. Två Elvira C. Palema finns i rygg på ledaren. Tredje invändigt för tre Athena Promachef. Fjärde invändigt till sju Almon Diam. Som första häst i andra spår nummer fyra Queen Conch. Andra utvändigt för sex IS Annabelle. Tredje utvändigt hittar vi fem Ricky Tiki Tavi. Femtonhundra meter är 19,6. Ett on good terms. Thomas Dahlborg före två Elvira C. Palema Mikael Andersson. Som första häst i andra spår nummer fyra Queen Conch Stefan Söderqvist. Andra utvändigt sex JS Annabelle Håkan K. Persson. Tredje invändigt för tre Trena på Machus Magnus Jakobsson. Fjärde invändigt sju Almon Diam och André Eklund. Tredje utvändigt för nummer fem Ricky Tiki Tavi Johnny Takter. 700 meter kvar till mål. Fortfarande stilt i fältet. Ett on good terms leder kommer upp till passeringen 2000 meter. Då öppnar de på 1.18,7. Då kommer nummer 6 i Sanabel via tredje spår för Håkan K. Persson. I rygg på ledaren försöker nummer 2 Elvira C. Palema hänga på. Men nu går det fortare. Ett on good terms leder. JS Annabelle kommer upp på utsidan när vi har 400 meter kvar till mål. Två Elvira C. Palema hakar på där bakom som tre. Ut i andra spår en bit bak nummer 7 Almon Diam. Tredje spår har vi nummer fem, Ricky Tiki Tavi. Ett on good terms, sex JS Annabelle kommer upp på utsidan. Redo för stretchen, två Elvira C. Palema, Håkan K. Persson, sex JS Annabelle. Har kopplat greppet på nummer ett, on good terms, har 100 meter kvar till mål. Och nummer sex JS Annabelle stegar undan sista biten och tar karriärens femte seger. Resultat lopp 10. Här vann nummer 6 IS Annabelle Håkan K. Persson. 2 i mål nummer 1 on good terms Thomas Dahlborg. 3 i mål nummer 2 Elvira C. Palema Mikael Andersson. 6-1-2. IS Annabelle är uppfödd av Stefan Henningsson och Johnny Henningsson. De två äger ihop hästen ihop med Gilecht och Jonsson också. Håkan K. Persson, Halmstad, tränar och kör.
Lopp 10 blir en Halmstad-triumf till Håkan Kopparsos och GS Annabelle. Stort grattis Håkan! Tack så. Fin häst här. Ja, hon gör alltid vad hon kan och brukar alltid placera sig och vinner någon gång emellanåt. Ja, vad kände du inför det här loppet? Ta oss från start till mål. Nej, jag var stor optimist innan. Hästen har varit med i lite tuffare gäng än så här. Så fick jag ett hyggligt lopp, så skulle hon ha bra chans. Och ja, fick ett perfekt lopp. Så det, hon var nästan lite skyldig att vinna, tycker jag. Ja, det var ju lite hygglig i alla fall avslutning där på loppet. Vad har du planer framöver för henne? Nej, vi startar på en sån här vanliga lopp. Lite storlopp och sådär. Så att hon tjänar fina pengar då. Hur ser det ut i ditt stall för dagen? Ja, det ser väl okej ut. Jag har inte så många hästar, men de hästar jag har, de tävlar bra och börjar rulla på. Ungesfronten, är det något på gång där? Jag har inte så många unga hästar, men jag har några stycken som vi hoppas på. Stort grattis till det här. Tack så mycket.